Tjena Maximilian och välkomna till ett nytt avsnitt av Astroner med Toffe. Hej hej! Och idag så, eller vi lämnar av allting sist med att vi försökte gå till botten av kärnan av DeSolo, det vill säga månen av Sylva. Och vi försökte aktivera den kärnan, men vi märkte att man behövde ha zink. Och ja, det hade vi inte. Så vi tog självmord och drog upp till ytan igen. Och tänkte att vi kommer klara oss ner dit med bara hur många lufttankar vi nu har med oss. Det är 8, 9, 10 stycken lufttankar med mig. Det borde vara samma för dig. Ja. Så 10 lufttankar, hela backpacken och själva pistolen har bara zink på sig för mig. Så vi ska bara ner dit. Försöka överleva så länge vi kan. För vi kommer inte få någon luft överhuvudtaget förutom den här luften vi har på oss. Men det borde hålla i åtminstone typ 6 minuter eller någonting. Ja, vi får vara snabba. Vi får ramla ner. Ja, så här, vi får försöka vara snabba men också någorlunda försiktiga. Ja, helt enkelt. Och när vi kommer ner så är det bara kasta av sig tankarna, slå på oss gamla grejerna så vi kan andas igen. Exakt. Fort som fan bara på med den här generatorn. Ja. Okej, då kör vi. Undrar om vi tog någon sån här konstig väg någonstans. Åh, jag faller. Åh, jag dog. Det är så jävla äventyrare är du. Men det var ju bara ett stup precis där du sa ingenting. Ja, men vi gick ju här för en liten stund sen. Ja, men jag kommer ihåg varenda stup. Jag går hem till mina tuber och springer dig. Men just det, du kanske inte väntar på mig nu eller? Jo. Ja, okej. Ja, vi hinner väl ändå. Jag kommer här. Ja, men vi har ju luft ända till vi släpper linan liksom. Ja, just det. Ja, det har vi. Ja, men då är det lugnt. Då gjorde det ingenting. Ja. Sådär. Okej, back on track. Ja, men då behöver vi inte skynda oss här ju. Nej. Jag tänkte att vi skulle försöka skynda oss redan nu. Åh, så du skulle gena ju. Ja, exakt. Jag tänkte bara glida hela vägen och bara skita. Vänta nu. Kom inte överens om det här med att gena inte var något bra i förra avsnittet. Fast sista gången, absolut sista gången du genade i förra avsnittet så tror jag det gick bra. För då genar du bara till att komma till lina. Ja, men då var det bara platt. Sant. Ha det käpp med dig! Yes, jag är så lycklig. Fan, vad tror du nu? Jag har följt tedden. Jaha, okej, du försvann för mig. Men, jaha. Eller alltså, det var inget fel med spelet eller så, det var fel med mina ögon med. Jaha, du bara inte... Ja, du kanske blundade helt enkelt. Nej, men jag såg det åka bakom en vägg. Och det visade sig att jag tänkte att det var fel vägg än vad det egentligen var. Jaha. Så det var jag som bara tänkte fel under tiden jag såg det och så knäcktes min hjärna om. Så. Ja, jag vet inte hur den lät. Ja. Du står stora växtplantor. Ja, jag dog. Nej. Ja, vad ska jag? Fan. Du kan inte göra det två gånger i rad. Det hade ju varit pinsamt. Ja, det hade ju varit på toppen i år då. Nej, vad säger du? Så skrattar åt dig. Du bara, ja, det hade det. Okay. Nu däremot är det bråttom. Nu är det bråttom, men det är också jävligt... Alltså, vi har ju knappt ens lyse. Nej. Vi får inte gräva någonting. Okej, nu är nästa. Vart tog vi vägen här? Ja, just det. Här är bilen. Och det här varnar du inte ens för. Att det var världens stup där. Men kommer du inte ihåg någonting? Nej, jag kommer inte ihåg någonting. Det här kan bli intressant. Du var nära på att dö där igen. Nej, men det var lämna mig inte för fan. Nej, men jag är här. Du vet att jag tar i slut på en tanken. Vi kommer ju hålla det. Okej, du kanske inte behöver stressa sådant då. Men vad fan? Nu! Hur går det? Det går bra! Jag orar inte för mig, för fan. Lämna mig inte! Nej, precis. Och akta här! Akta! Okej. Vad var vi på väg då? In här, eller? Ja! Okej, här var det. Fan, vi måste börja skylta upp våra vägar här. Här ser också ut som det är farligt. Men det här var bara rakt ner. Ja, så här kunde man droppa, ja. Här var bara rakt ner, helt okej. Okay. Det var ju rakt ner som vi skulle akta oss för. Fan. Men jag kommer inte ihåg vart vi tog vägen sen. Jo, här, just det. Vi såg ju den där, ja. Ja, just det. Och så hoppar vi över här. Och det är nu det börjar bli lite låg gravitation. Ja, och rakt ner bara. Oj, det var så nära.
Vi tog slut på en tank. Vi hade nästan klarat oss med vanlig luft. Ja, det hade vi faktiskt. Ja. Vi hade suffocatat nu. Ifall vi hade bara en lufttank. Ja. Ja, better safe than sorry. Ja, jo. Definitivt. För att fortfarande var det jävligt tuntigt. Ska vi göra om det? Ja. Utan tankar. Inga tankar. Oh. Bara logiska. Okej, vi testar att ploppa in det. För att det gör ingenting. Vi har så mycket luft så jag behöver inte plocka allting. Nej, just det, just det. Fast däremot kanske det kan vara bra att plocka det viktigaste. Bara på grund av att om någonting händer och det flyger omkring eller någonting så här. Jag testar att plugga in en. Jajaböj. Och sen tar jag plugga in en till. Jag vet inte om man måste vara snabb kanske. Har du pluggat in en? Ja. Okej, bra. Jag laddar. Ja, men den är uppe nu va? Boxen. Oh, wait. Vi får en sån box per sån va? Så det är därför vi har fler. Aha. Så jag plockar på mig en. Och så, ja, jag kan plocka på mig fler då. Så att vi har ändå fler. Vad händer med den? Den lasern. Kolla vad liten den är. Ser du den? Nej, vart? Den lilla som är precis framför mig. Nej, jag ser inte den. Den är så liten. Nu är den stor igen. Ja, ja, jag såg den här stor. Ja, okej, ja, vi kopplar in den där uppe då. Jag såg den här var stor. Alltså, den var miniliten. Pytti, pytti. Mm. Se, vill du koppla in? Ja. Och tjong. Åh, oh, jag kan stå i den. I'm the chosen one. The solo awaken. Ja, vi ska ju göra det här på alla. Det är bara så. Ja, nu ska vi se. Nu har vi Bright... What? Bright Node Activate. Vi kan teleportera till en som är utanför. Ja, men ta den då. Vi ska ändå lämna nyckeln där, eller? Om det nu är den. Ja, drar det nu. Är det där? Ja, det är det ju. Ja, men jävlar, vad bra. Men vadå? Varför gick inte det på Sylva? Nej, men vi hade bara en då. Är det där det? Nej, här är det. Så. Oh, jävlar! Oh. Kolla, det ska vara så här, all the stars aligns, du vet. Ja. Har du den andra nyckeln? Nej, det har vi inte. Nej, den sitter i rymdskeppet. Okej, så, men om vi drar hit. Eller är den så här? Eller kan man gå vad som helst? Nej, det är bara här. Det är bara här, det finns en sån. Fan, vad konstigt. Ja. Är inte det väldigt udda? Men vad... Och vi... Ja, vi kan åka till båda nu. Sylva och... Ja, nu. Ja, då krävdes det bara två för att låsa upp då. Men... Menas det då att, alltså, att det var liksom månen och planeten och vi behövde båda dem för att unlocka den här Bright Node? Antagligen, ja. Men vi måste ha alla för att unlocka den här grejen. Ja. Då drar vi till... Ja, vi drar till... Vad heter det? Till The Solo igen och hämtar den andra nyckeln. Ja, just det. Den där, ja. Och då hamnar vi ju såklart i mitten av hela jävla planeten. Alltså det tar inte längre tid att åka en teleportering såklart än flygskepp. Men det känns så. Ja, men det är för att man sitter och väntar mer. Ja, exakt. Man sitter och väntar så jävla länge att det känns, man hinner få tråkigt innan man... Ja. Hinner få tråkigt. Jag har nog gått hela jorden runt nu, tror jag. Igen. Tänk inte bara åka hem. Vad svårt ska det vara? Av någon anledning så den här planeten är så jävla mycket svårare att hitta på, typ. Ja. Det har gått fel varenda gång jag har gått hem. Bokstavligen varenda gång. Den här rymdskeppet, eller rymd... Nej, satellit var det, va? Ja. Den fyller på luft. Fast väldigt, väldigt, väldigt sakta. Åtta. Så du kan inte dö här av luft. Fan vad gött. Hyggligt av dem att hjälpa till mänskliga varelser med luft. Ja, det var snällt. Jag måste ha gått runt hela månaden typ två gånger. Alltså, försvinner den här grejen i luften eller när templet har blivit aktiverat? Ja,
Nej, ja. För jag, nej. Det går, det, jag gick samma väg som vi gjorde förut och jag hittade inte. Ja, men från basen till templet är det jättelätt att hitta. Exakt! Det är det jag menar med det, men jag hittade inte. Då måste något vara fel. Jag vet ju exakt var vi hoppar ner och grejer, men förr i tiden så såg jag det på avstånd. Jag kunde inte se det åt det hållet längre. Förr i tiden, rätt som höll på med det här för 2 år sedan liksom. Ja, men förr i tiden när jag var liten, då gick det och liksom hittade det på avstånd. Det var bättre förr. Ja, det var... Det gick att hitta tempel förr. Ja. Det går inte längre. Så det var bättre förr. Det blåser dåligt här ute i rymden. Jaha. Ja, okej. Vad var synd att det blåser lite här ute i rymden. Ja, det är jättedåligt i rymden. Fan vad synd. Det är lite synd om det. Alltså nu har jag gått runt hela jorden, nu är jag hemma igen. Men jag tar rymdskeppet, fan skitsamma. Varför är jag helt sned? Det är jag som är sned. Ja, det är du som är sned. Jag var helt sned. Ja, där, nu. Hej. Tänkte jag skulle landa här. Åh, du tog inte den jag tänkte du skulle. Jag har ju skrubbat här borta. Jag har gjort blankt och fint. Åh. Ja, förlåt. Jag tänkte bara att jag ville ha den fula. Ja, det är ju synd att förstöra det som är nytvättat. Sådär. Oh. Vänta, kan den hamna i osynk liksom? Jag bara... Nej, den viker upp sig på ett visst sätt. Åh, oh, de är olika snabba. Nej. Nej? Nej. Ja, men det betyder att den kan hamna lite i osynk. Eller så går den bara lite snabbare tills den hamnar i synk. Okej, då har vi 2 stycken. Ja. Det betyder den... helt enkelt att vårt mål nu är väl bara att skaffa alla. Oh. Det finns ju inte mycket annat att göra. Nej. Nej, nej. Let's go for it. Ja, men då är frågan om vi ska testa den taktiken du snackar om. Ta en rymdraket, åka till planeten, kolla vad templet är, landa så nära som möjligt och fylla hela skeppet med elektronik och batteri. Ja, men vi ser hur långt vi kommer. Vi kan ju köra planeterna i ordning så att det blir svårare och svårare. Ja, ja, exakt. Så märker vi ju liksom, ja, nu går det inte längre. Då får vi hitta på något nytt. Ja, ja, exakt. Så nästa planet är den här. Jag måste kolla Planetipedia. Planetipedia? Okej, okay, så nästa planet är Kalidor. Där har vi aldrig varit. Oh. Och nästa efter det är Vesania. Där har vi varit. Novus har vi varit. Glacia har vi varit. Atrox har vi varit. Vi har varit på alla förutom Kalidor. Då drar vi dit då. Men då drar vi till Desolo och förbereder. Ja. Okej, okay. Vad ska vi ha med oss? Den planeten har high sun. Det är så mycket sol på den planeten. Mm. Så vi ska ha med oss vår solpanel. Vi ska ha med oss... en mängd av batterier, antar jag bara. Åh, vi är dumma i huvudet. Vi tar ju med RTG-en, eller vad heter den? Ja, just det. Ja, exakt. Som är RTG-en i sätt. Varför ligger en geometric tribe tack i rymdskeppet? Ja, jag fick ju med mig extra. Så... Den mest sällsynta kärnan i Universum Center råkar du bara få en extra av. Ja. Okej. Bara bidde så. Snacka om det här liksom. Inte veta vad man håller det liksom. Universum Center. Åh, testa om du går och kör i Shreddern. Ja, gör det. Det kanske är asbra. Mest viktigaste grejen i hela universum. Testa kör den i Shreddern. Lägg den i skräptapperskorgen. Okay. Ja! Jag testar. Det går inte. Oh, eller, crap. Vänta, den fick en snap. Nej, den liksom snappar, men den vill inte. Ser du det här batteripacket eller? Åh, det är snyggt när det satt sådär ju. Ja. Jävlar, ja. Och så sätter man den på och pff, hela skiten. Fattar hur många sådana där man kan ha på en rover.
Ja, eller alltså du kan ju ha, om du inte ska kunna köra Ruben, så kan du ha 4 stycken såna här, hela såna här grunkor liksom. Ja, ja, men säg 3 då, så kan man ju transportera den. Alltså vi kommer, det kommer se ut som jävla så här V4-motor i det rymdskeppet snart. Ja, det är ascoolt ju. Kolla, jag vet vad V4 står för. Jajamän. Jag har lärt mig något i V4. Ta för du har lärt mig något. Ja, det är nästan som man får, ja, Nobelpris. Här får du Nobelpriset för att du lärde någon något. Det var det enda som krävdes. Ingen i hela världen har någonsin lärt någon något för det där. Nej. Det är fan en bedrift. Ja. Vi har lärare som jobbar med att lära ut barn saker. Men inte ens de har lärt någonting till barnen. Nej, det är en myt. Det stämmer inte. Det är bara falska Toppe har lärt något. Här är Nobelpriset. Ja, tackar. Jag tar gärna emot 2. Älskar du det också? Du ska bara lära någon något. Du behöver inte ha någonting svårt liksom. Någon ska bara kunna något. Ja. Det ska inte vara så kräsen. Jävla dåligt. Varför kan jag inte göra den här pissen? Har vi ingen argon här? Nej. Har vi slut på argon? Vänta, det måste finnas här borta. Vi måste skaffa argon. Hur slut? Åker du iväg och hämtar argon? Jag åker iväg och hämtar Argon. Och du bara berätta vart Argon finns. Vilken planet var det? Jag kan ta och kolla. Det var väl Glacio antar jag. Ja, Glacio. Glacio. Åh, så är den här ständiga jakten på att hitta vart fan man ska landa. Men du ser ingen ikon eller någonting eller? Nej, du bara leta efter dubbelbubbla. Och de är skitsvåra att se ibland. Ja, och vissa har inte dubbelbubblor. Ja. Men jag måste ju alltid åka ett helt varv för att se vilka bubblor som ligger närmst, för att veta vilken som är den riktiga dubbelbubblan. Den riktiga dubbelbubblan. Jävlar, du verkar ha dubbelbubbleproblem. Ja, skojar du eller? Är du tillbaka? Nej, jag försöker ju hitta vart jag ska landa på den här jävla planeten. Fortfarande? Ja, men jag vågar inte landa någonstans. Fan, jag får ta lite risker här i livet. Ja, men det finns ju ingenstans där det ser ut att vara en dubbelbubbla som är bra. Alltså, nu laggar det till, så nu måste du satt dig i flygmaskinen. Ja, men det var fel bubbla. Fan. Alltså, åk tillbaka hit istället så bara kommer jag med dig. Det är bara längre tid för att bara gissa varenda dubbelbubbla som finns. Ja, men det är ju asvårt alltså. Jag vet vad dubbelbubbla finns, jag har ett öga för sånt. Du, jag kan inte hitta någon bubbla och kan landa. Vänta nu, det kanske inte ens är den här planeten som vi har varit och lämnat grejer på. Men vi har Argon och det är den enda planeten det finns på. Är det enda? Det kanske inte är enda. Har du lurat iväg mig på ett jävla suicide mission? Jag måste se. Argon finns på Visania. Oh! Vi har aldrig varit på den här planeten, du. Så du är den första som har varit på den. Jajamän. Det var inte så jävla konstigt att jag inte hittade något då. Du skulle till Visania, vad fan. Du får ju hålla koll. Glass, det har vi aldrig varit på. Jag känner inte igen den planeten. Det finns ingen ström här. Det finns ingen sol. Men ska du ha ström så har vi ju hela rymdskeppet fullt i bajs knä. Det är mycket ström som helst. Okej, okay, ja det är faktiskt sant. Ja. Vi kan ta... Vad gör du? Du kan inte lämna mig här. Du sa ju okej. Vadå jag sa okej? Okay. Ja men typ såhär, okej okay, vi kör nu. Jag är inne nu. Men du, sen så ändrar du ju meningen mitt i. Nej, du sa vi har ju batterier i hela rymdskeppet. Och jag bara, okej. Okay. Och skulle jag hämta batterier. Och så landar du där.
Jag trodde du sa okej, att du satt i skeppet, att vi skulle dra nu. Nej, jag ville ju bara börja processa Argon och sen plocka bort batteriet. Så den kunde liksom fortsätta när det är sol. Okej, så åker det. Du kan väl åka, fan. Ja, kör. Du får fan vara pilot här. Det går inte. Alltså, vi skickar dig till glas. Alltså, du dör liksom. Och så kommer du hem och bara, ja, ah, det är hemma igen. Okej, okay, då åker vi. Okej, okay, inte ingen förvarning alls. Det var inte ens så här, ja, ah, är du redo? Det var bara, nej. Bara kör det direkt. Ja, men det, du har ett visst sound när det är liksom okej, okay, nu är det klart. Jo, det här okejet, jo då. Så, nu har vi två stycken nya hajer och sen. Ja, jag åker nu. Sa du okej, okej. <okay, okay. laughs> Jävlar vad du lägger fram det. Nu då. Nu jävlar. Ska vi ta power ett jävla tempel alltså. Oj, vänta, det sitter fast en tråd i. Nej, nu släppte. Okej, så det finns en planet jag aldrig någonsin varit på och den heter, vad fan är den? Där, Kalidor. Bra, tror jag. Men den här måste ju också vara pytteliten. Nej, den här är stor, tror jag. Den är inte som Sylva. Tror du det? Eller Salvi, eller vad heter den? Där har vi en. Salvi. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg vad den heter. Okej, kolla vilket håll den är på nu. Den är precis bredvid. Kolla vart den är. Kom ihåg vart den är från luften. Vi kommer aldrig kunna se den. Från ytan. Fan, det är kaktusar här. Ja, det är fan nu. Okej. Oh, kolla här. Amumumum. Ja, är det amumumum? Massa amumumum. Är det så den ser ut? Ja. Och jävlar vad mumum! Ja, ta med så mycket du kan. Ja, det är fullt. Här har vi ett rymdskepp också, by the way. Det kommer ner nu. Ja. Åh, vänta, har vi en plats? Så jävla elegant. Här har vi V8-motorn. Lugnt. Jävlar vad mumum! Ja, syn i helvete. Har du en plats kvar i timmen? Alla platser. Ja, men ta här. Kan du plocka, ja, du kan hugga mer till och med om du... Ja, men vänta då, så spottar jag ut så får du plocka upp. Okej. Okay. Ja, det här är dyrbart. Så, jag har fortfarande 4 platser kvar. Okej, okay, nu faktiskt ska vi se vad som händer med den här jävla motorn. Så, vi tar ut den här. Blom! Sätter på den där. Åh, cool. Sätter på dem här. Vilken jävla grej det här är. Om det här inte går, då får jag fan panik alltså. Okej, okay. Det går. Åh, det går. Åh, det går så easy. Ja. Fast den håller faktiskt på att döda några batterier. Ja, men det är inte farligt alltså. Nej, den hinner ändå. Ja, men skojar du eller? Det är ju bara på den sidan som är neråt. Så den har tömt snart. Ja, exakt, stycken. Men om den hade behövt mer ström än det liksom. Ja, oh, mm-hmm. Okej, okay, så... Oh, vi har inte lika många här. Eller? Oh, jo då, nej. Jo, det är 6 stycken här. Okay. Ja, så den är lika stor. Planeten är lika stor som Sylva. Ja, let's rock. Japp, okej. Okay. Då är det bara att lägga tillbaka till G-en här uppe. Och lägga tillbaka hela här storage där. Och sen lägga den här i ett paket. Snacka om att allting måste vara färdpackat och klart. Och nu flyger vi. Testa det som är längst till vänster då. Det måste ju vara spot on. Ja, det måste ju vara på en också. Där ja, där vi. Oj, oj, oj. Det är spot on. Och sen koppla in kabeln. Koppla in. Plugga in. Easy peasy. Det här är vad jag kallar LAN. Ja, det är bara att hålla på så här då, till vi öppnar upp alla 6. Ja.
Okej, men då tar vi och avslutar detta avsnitt här. I alla fall, tack så mycket för att ni har kollat. Om ni... nu glömde jag helt av vad jag skulle säga. Om ni gillar avsnittet och vill se mer så får ni gärna ta och prenumerera och gilla. Och... fan, det blir konstig ordning. Tack så mycket till Toffe som varit med. Ja då. Ha det så bra. Och hej då. Hej då. Jag sa och på fel ställe och det throw mig off helt.